Nicky tyckte alltid att det var spännande när det skulle komma en vän på besök. Och han tyckte det var ännu mer spännande när den vännen var den bästa människan han visste i hela världen. Hopp! Oh! Låt mig gissa, fast det Sylvia kommer hit. Oh, min favoritbrorson. Så, hur mår du, faste Sylvia? Åh, bra. Jag kom precis hem från Galapagosöarna. Och du skulle se hur delfinerna gillar att rejsa. Var det kul? Jajamän. Jag vann. Och jag har presenter till er båda två. Jag vet att du älskar kriminalromaner. Tack. Och till Nicke... Så, min vän, sätt igång och öppna den nu. Det är en lastmaskin. Men Nickes nya lastmaskin var inte så bra på att lasta på saker. Det är inte ditt fel, Nicke. Det är leksaken. Det är något fel på den. Ja, vi gör massor med leksaker. De flesta funkar bra, men i en del fall blir det något fel på dem. Okej, du kan ställa den här bland de andra. Vill du inte komma på ett sätt att laga dem? Jo, jag tänkte, men jag har så mycket att göra nu. Men så fort jag får lite tid över ska jag äntligen laga alla de här. Mm, när kan det bli? Åh, det blir först om några år tyvärr. Nicky hade lagat massor med saker förut. Han kanske kunde hjälpa Douglas att laga hans leksaker. Vad kunde han använda för att styra skopan? Nicky hittade inget bra ställe att fästa repet på. Åh, det är inga problem. Som tur är har jag Berit. Min borr, visst är den snygging? Perfekt. Nu var det dags att se om det fungerade. Det funkar! Underbart! Åh, ni lagade den! Jag ska visa mina konstruktörer på en gång. Är det okej om jag visar den här som varuprov? Visst, varsågod. Nå, kompanjon. Verkar som uppdraget är slutfört. Och äntligen hade Nicke en lastmaskin igen. Och den fungerade helt perfekt. Så ja, just det. Lasta av här. Deras arbete var ett litet steg framåt för en apa och hans faster. Sakta! Oh ja, jättebra gjort! Men ett stort språng för lerkakor.